Alltså, det känns så himla lyxigt att få avsluta vårsäsongen av Sverige med en av våra allra största poplegender i studion, Per Gessle. Just nu är han inne i en period när det händer massa spännande, oväntade saker runt både Gyllene Tider och Roxette. Vi ska också träffa fotografen som under många år följt Per Gessles karriär på nära håll. Och elgitarrmakaren på skånska landsbygden som musiker från hela världen köar för att köpa gitarrer av. Välkommen hit Per Gessle. Tack så mycket. Kul att få hit dig till Malmö. Ja, trevligt att vara här. Det var lite svårt att få hit dig. Var det det? Ja, det är fullt upp eller? Ja, det är lite mycket just nu faktiskt. Ja. Till och med för mig. Är det så? Mm. Ja, för att det är mycket som är på gång nu. Kan inte du berätta lite? Jag vet inte var jag ska börja någonstans, men det är ju en Gyllene Tider-film som har premiär i sommar. Det är en Roxette-musikal som har världspremiär i september här i Malmö. Det är en nytt album som kommer i höst som heter Sällskapssjuk. Där jag har börjat släppa singlar redan. Och det är en Roxette-turné som startar till våren i Sydafrika. Det är helt olika saker. Och det är att det skulle bli en Gyllene Tider-film var väl lite otippat. Det brukar ju bli när man har dött. Men du, vi ska ta och kika lite på den. Okej. Jag menar bara att du tar studenten. Du måste ge dig ut i verkligheten, träffa människor, tjäna pengar. Men vi har väl pengar? Inte du? Nej, men det är inte min grej va? Pengar är väl för fan allas grej? Jo, men inte 9-5. Jag hade verkligen inte fixat det. Jag är lite mer som mamma. Hon knegar inte. Hon är fri. Hon har på slim med tanterna. Njuter av livet lite. Så du ska bli hemmafru? Om du ska satsa ska du väl satsa på något du kan bli bra på. Men till dess så letar de efter en vaktmästare på lasarettet. Sommarvikariat. Ring, annars kan du börja packa dina flyttkartonger. Var det så det gick till? Nej, inte speciellt likt faktiskt. Inte? Nej. Hur gick det till på något sätt sådär? Nej, egentligen inte. Jag har faktiskt alltid haft ganska mycket support. Jag hade mycket support från mina föräldrar. Min pappa gick ju tyvärr bort då, 1978. Men jag kände ändå support att liksom göra lite som jag ville. Och jag ville in i den här popbubblan liksom och vara där. Det var en mycket skönare värld än den riktiga världen. Har du alltid en låt i huvudet? Nej. Jag försöker, om du menar kreativt sådär. Ja. Så försöker jag faktiskt, jag brukar skämta lite om att jag brukar skriva så lite som möjligt. Så jag kan inte liksom, det finns ingen anledning för mig att sätta mig vid ett piano mellan 9 och 5 och försöka skriva låtar. Jag funkar inte så. Utan jag måste ha en idé, oftast en textidé eller en temperatur som jag kallar det för. Så att jag försöker hitta vad det är jag vill få sagt med det här. Och de bästa låtarna skrivs musik och text i princip samtidigt. Vad menar du med temperatur? Ja, men om det är vemod eller om det är glädje eller det är nyfikenhet eller vad det nu handlar om för någonting. Ensamhet eller någonting. Det är ju liksom den här temperaturen i låten. Och den präglar ju också melodierna och valet av ackord och så småningom hur det ska arrangeras och produceras. Mm. Men när du har skrivit en låt, känner du så här, det här kommer bli en hit? Kan du känna det direkt? Att det här gjorde jag bra? Ja, det kan jag känna. Den här tycker jag väldigt mycket om, kan jag tycka. Men om det blir en hit, den tiden är förbi så länge. Jag har alltid varit en superdålig hitpicker. Jag var den som inte ville ha med Här kommer alla känslorna på en och samma gång på Massarinplattan. Jag tyckte den var lite så här 50-talspastisch. Och den hörde liksom inte hemma där tyckte jag. Men alla andra tjatade om den så det var ju tur att jag böjde mig för det. Men i din musik så är det mycket kärlek? Ibland, ja. Det känns som det. Alltså jag känner så här, det är liksom fina budskap, det är kärlek. Har du tänkt på det? Eller bara kommer naturligt? Nej, alltså jag tycker att det är det ibland, men jag tycker mest att det är ganska ensamt, vemodigt och lite mörkblått sådär i texterna, ofta, i alla fall de sista decennierna. När man blir äldre så skriver man, det blir svårare att skriva om de här
I de här låtarna som är i Gyllene Tider-filmen nu, alla de här Kom så ska vi leva livet och alla de här tjoho-låtarna, liksom, de är ju väldigt svåra att skriva nu när man är 65. Jag vet att du har stort intresse för rockfoto. Hur är ett bra rockfoto när det är riktigt bra? Det är när man ser att den artisten eller musikern är verkligen inne i sin egen värld på något sätt. Tycker jag. Det finns fantastiska bilder på David Bowie och Springsteen. Och alla de här klassiska bilderna har ju fångat precis de här momenten där det är något speciellt som försiggår i rummet. Vi ska faktiskt få träffa fotografen Anders Roos. Är han den som har plåtat dig mest av alla? Kan vara. Han har varit med sista åren väldigt mycket och de sista åren har varit väldigt aktiva på turnésidan inte minst. Så det kanske han kan ha varit så. Men hur ser er relation ut? Anders är väldigt lätt att ha att göra med, så han har blivit lite fluga på väggen. Han brukar få vara med i loger och backstage och sånt för att han gör inget väsen av sig. Och så plus att han publicerar ingenting utan att han frågar först, vilket är en bra egenskap. Men vi ska ta och titta lite i hans studio. Musik har jag fotograferat sedan 80-talet kanske. Vid den vevan när jag lyssnade mycket på musik och gick på konserter. Och det lockade mig någonstans att liksom kunna ta fina bilder på musik. Eller artister. Då. Vilken artist har du plåtat mest? Det är ju Per överlägset. Det här är från Roxette-turnén 2015. Denna är från turnén 2017. Det här är från Akustiska kvällar. Ja, sen Anders började plåta Per Gessle för 12 år sedan har det blivit en hel del konserter och backstagepass. Man är ju lite ibland på sätt och vis som det är lite en sportfotograf på något sätt. Att det är att framförallt när det sker det som sker på scen, så är det att fånga ett ögonblick väldigt mycket. Det här är en av mina favoritbilder. Det är från brottet i Halmstad. Det ösregnade på konserten. Men det som jag tycker är så fint är hur publiken som står i sina regnkappor och bara jublar. Det fångar något rätt speciellt. Det ser nästan ut som att de här regndropparna är som istappar. De är helt vita mot den svarta himlen. Det blir rätt. Det är en av favoriterna. Vad är det du letar efter när du tar liksom rockfoton? Att komma så nära som möjligt. Och fånga den känslan och det uttrycket som jag upplever artisten har. Om det är den glädjen som finns. Att liksom fånga den. Och både när det är scen eller backstage eller i loger. Att kunna skildra det och berätta det som man inte ser på något sätt. Anders dokumenterar inte bara det som sker på scen utan fotar allt från studioinspelningar till pressbilder och bokomslag. Första gången som jag träffade Per var 1986. När de spelade in sin första platta. Och det var uppe i Stockholm som jag och journalisten Jan-Ove Wikström var där och gjorde ett reportage för en musiktidning. Det är faktiskt en bild, den är från det tillfället. På Per och Marie. Men jag har mycket bättre bilder som är från i studion. Sen var det ju massor med år som gick emellan. Sen 2013 så har jag varit aktiv med fotograferandet av det som Per gör på olika sätt. Mindes han dig? Nej, det gjorde han inte. Ja, nästan 3 decennier efter deras första möte hörde en god vän av sig till Anders och frågade om han ville plåta Gyllene Tiders turné. Och Anders tackade ja. Jag har känt Per och de andra sedan turnén 2013 när jag var med de första gången. Det är väl Per jag har mest kontakt med som alla olika
olika projekten vi gör tillsammans. Och han är underbar att jobba med, precis som alla de andra. Han gillar att göra olika projekt och olika grejer och så. Så det är väldigt, väldigt roligt att jobba med honom och de allihop. Bilderna från turnén blev till en fotobok. Och sedan dess har Anders gjort många fler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stämmer väl, va? Så totalt sett så har vi gjort 9 böcker. Sen 2013 då. Den är nog tagen med en kamera precis bakom Per, och det är nästan som att det speglar sig i skuggan i himlen på något sätt med ljussättningen. Och här sitter kameran på Pers mixtativ. Så om 50 år, om 100 år, om folk bläddrar i de här böckerna, vad tror du att de kommer att se? Det de kommer att se är ju svensk musikhistoria. Därför det är det ju. Och jag menar att de här böckerna kan vara med och berätta lite av det är fantastiskt. Då är jag stolt. Hur känns det att titta på detta? Nej, det var häftigt. Det är kul att se. Det stämmer. Det andra säger att jag har sett den här bilden från 86 på Marie och mig. Men jag har aldrig fattat att det var Anders som tog den. Från långt senare. Så vi träffades faktiskt redan 86. Mm. Men kan du tycka att det är jobbigt att vara med så mycket på bild? Det kan jag tycka ibland. Ja, det beror på vad du menar. Inte när man är på turné och sånt där. Jag tycker att det är jättehärligt, och det är ju oftast mitt initiativ att det ska bli såna här böcker. För att det är ju ett minne av en turné, en specifik turné, ett specifikt projekt. Jag önskar ju att det fanns mer foto från när vi spelar in Look Sharp eller Joyride eller var på de här fantastiska turnéerna. Det finns ju filmer, men det är ju ganska lite. Så att man kan aldrig ta ett foto för mycket, tror jag. Nej. Men du, jag tänker att vi ska prata lite om Lena PH och nya Roxette-turnén. Hur gick det här samarbetet till? Ringde du upp och bara, vad gör du? Är du ledig? Nej, jag spelar in en ny skiva, ett nytt album som innehåller väldigt många duetter. Och en av duetterna är med Lena. Och jag har ju sprungit på Lena i decennier. Jag var ju med och skrev hennes genombrottslåt på 80-talet, Kärleken är evig, till exempel. Så jag hade en låt som jag tyckte passade henne, och så hon kom till studion i Halmstad, och där och då så blev jag än en gång påminn om hur bra hon var och hur bra hon är. Parallellt med det har jag funderat på vad jag ska göra med Roxette-katalogen, Roxette-låtarna. Det är ju ändå jag som har skrivit nästan alla de här låtarna, och jag har ju funderat i åratal hur jag ska kunna förvalta det på ett bra sätt. Så att men när Lena kom till studion så tänkte jag, shit, hon kanske skulle kunna sjunga Roxette-låtarna tillsammans med mig. Så att jag sög på den karamellen lite, och sen så kontaktade jag henne någon vecka senare uppe i Stockholm. Och då blev hon ju livrädd såklart när jag berättade det. Hon sa inte ja direkt? Nej, hon blev mest chockad, tror jag. Och sen så hon ville ha några dagars betänketid. Men sen kom hon tillbaka och tyckte det var en bra idé. Det är en jävligt bra idé. Det är en jättebra idé. Men vi måste också prata om Marie. Hon var ju den andra halvan. Hur känns det nu när Lena ska stå vid din sida? Det är speciellt såklart, men samtidigt så är ju det här en annan grej på något sätt. Det här är inte så att jag startat ett nytt band eller en ny duo med Lena, utan det här är en resa som vi ska göra, som ska förvalta, som jag sa, den här Roxettes låtkatalog. Och så Lena är ju liksom inhyrd för att göra det jobbet på något sätt. Så när jag sätter på mig den kepsen så ser jag liksom på ett annat sätt. Men det har ju aldrig varit aktuellt för mig att starta ett nytt Roxette liksom, så här, med en ny partner på det sättet. Varför inte?
Nej, därför att det är någonting som Marie och jag hade tillsammans. Det var också en sån lång resa. Det blev ett väldigt tragiskt slut på det med Marie. Hon blev sjuk redan 2002, så det är ju väldigt länge sedan nu. Så att det här känns som att nu förvaltar vi de här låtarna. För det finns en jättestor värld där ute som älskar de här låtarna fortfarande. Och det är ju fantastiskt. Kommer det vara lugnare nu eller kommer det vara stökigare? När man begav sig? Du menar i logerna eller på scenen? Ja, eller? i logerna och på scenen kanske. Nej, vi var ganska lugna förr också, men det blir säkert ännu lugnare nu. Ni är superprofessionella. Ja, man har ju blivit det av bara farten. Jag tror att det var lite stökigt och man kanske spelade lite kort och drack lite öl. Nej, alkohol och jag funkar inte före konserten. Nej. Det har erfarenheterna lärt mig. Ja, det blir inget bra för dig. Nej. Men jag är lite så här kontrollmänniska, så att jag gillar ju när det är ordning och reda. Ja. Och jag behöver ordning och reda här uppe. Men har du alltid varit sån? Ja, jag var ju en sån som hade skivorna i bokstavsordning redan från 6 års ålder. Mm. Ja. Men nu vill jag veta lite hur du och Åsa träffades. Hur vi träffades? Ja. Ja, vi träffades, den första riktiga, när det verkligen kickade in, det var att jag var på en dejt med en annan tjej. Och vi skulle träffas lite i smyg och den dejten ägde rum i Åsas lägenhet. För de var kompisar med. Och så blev det som så att jag blev lite förälskad i värdinnan istället. Ja. 84 tror jag det var. Ja. Det är länge sedan, det är 40 år sedan. Mm. Shit, måste jag fira. Ja, ni har inte tänkt på det? Nej, men det är snart i höst tror jag. Ja, det är bara att åka hem och... Du tog det på mig med, annars hade jag fått stryk. Jag vill se bilder sen, bildbevis. Okej, men är ni alltid vänner då? 40 år är lång tid. Bråkar ni? Ja. Ja. För att hon ställer grejer i diskmaskinen lite huller om buller och du vill ha dem i ordning. Det är ett ständigt dilemma. Det spelar väl ingen roll? Jo, det gör ju det. Varför? Ja, men man vill att det ska vara ordning och reda i diskmaskinen. Blir du förbannad? Hon har fyllt diskmaskinen, du öppnar den. Nej, jag blir inte förbannad för jag är van. Jag vet att det är så. Det kommer att vara så. Du tar ett djupt andetag, sen öppnar du diskmaskinen. Typ. Nu är det dags igen. Oh shit, ja. Du, en kompis sa till mig någon gång att de absolut bästa grejerna i livet är helt gratis. Alltså vet du, så här, kärlek och liksom att få barn och känna det här goset. Men de näst bästa grejerna är svindyra. Håller du med om det? Ja, det kan jag väl hålla med om. Det är ju liksom, jag kommer ju från ingen speciellt rik familj och så vi hade ju inte speciellt mycket pengar när jag växte upp. Så att det är klart att det är roligare när man växer upp och har vuxit upp och har råd att köpa det man är intresserad av. Såklart. Men jag har hört att du är en samlare av rang. Ja, men det tycker inte jag. Jag tycker inte alls jag är någon samlare av rang. Jag samlar inte på någonting egentligen. Det bara blir massa saker som hamnar där. Okej, hur många gitarrer har du? Jag gissar på 100 kanske. Men du samlar inte på dem? Nej. De bara hamnar där hos dig? Ja. Du bara öppnar en garderob. Men samlar man på gitarrer så är det så att jag måste ha en 1958 Gibson Les Paul Special eller något sånt där. Okay. Men jag är inte sån, utan de hamnar där och så testar man och så shit, den här var skön. Och så köper man den. Men du, nu ska vi faktiskt få träffa en av Sveriges skickligaste gitarrbyggare. I 40 år har Johan Gustafsson byggt elgitarrer av mycket hög kvalitet. Och de flesta av dyrgriparna köps av musiker och samlare i USA. Jag brukar säga det att en bra gitarr ska inspirera en liksom, att spela bättre, eller det ska kännas liksom, att den är på något sätt i samklang med utövaren så att säga. Jag för oväsen om ni står ut med det. Ja. Och fräsa lite halsar. Och då blir det lite buller. Jag ska bara sätta på spånsugen. Och de ska få den här liksom rundningen, det vill säga liksom profilen. De är ju som ni ser helt fyrkantiga här nu, det är bara ett spår i.
fäster upp dem här. Det är kliniskt rent i Johans verkstad på skånska Österlen. Han har förberett vårt besök noggrant. Att stå i rampljuset är inte riktigt hans grej, säger han. Johan vill hellre vara i bakgrunden och bygga sina gitarrer. Jag tippar att det blir runt 20 stycken om året. Där någonstans. För jag vet inte, det beror lite på hur mycket jag fiskar. Nej, det är inte bara det. Men det är väl lite grann hur humöret är och så. Ibland så får man liksom mer inspiration än annars och jobbar på bättre så att säga. Men när man följer ditt arbete här så inser man ju att det är extremt många moment. Ja. Och det är rätt mycket pill. Ja, det är det. Mycket. Man får vara koncentrerad på jobbet. Det går inte att stå och tänka på annat. Liksom, utan man får vara med, närvarande i det man gör. Det är ju vissa delar här som jag inte kommer åt med maskinen. Så där får man ju forma för hand. Det gör jag med raspar och filar och sånt där. Träteknisk linje i gymnasiet och ett stort musikintresse i tonåren formade Johans framtid. Snart är han uppe i 500 tillverkade unika gitarrer. Och yrket påminner i mångt och mycket om att vara en ensamseglare. Jag filar bort det här som sticker upp. Vad tänker du på när du arbetar? För du är ju här själv hela tiden. Själv, just det. Hela tiden och väldigt mycket. Jo, nej, men man tänker, dels så brukar jag springa omkring med hörlurar och lyssna på ljudböcker till exempel. Eller musik. Och man får ju vara givetvis lite koncentrerad på vad man gör. Man kan inte liksom stå och ha tankarna på helt andra håll. Men lite någonting sånt där som kan få en på lite gott humör är ju aldrig fel. Runt om på världens musikscener återfinns hans gitarrer. Musiker, artister, samlare står formligen på rad för att få köpa en Johan Gustafsson-gitarr. Med en leveranstid på en sådär 9 månader. Men varför söker sig dina kunder till just dig? Jag tror det är mycket rykte. Jag har hållit på så pass länge och är väl så pass etablerad så att mitt namn har funnits med under en lång tid. Och det är inte så att jag har gjort jättemycket reklam för mig utan det har ju skett via diskussionsforum på nätet och så vidare. Och genom att någon köper en gitarr och så visar han den för sin kompis och så blir han wow, den var ju fin och så vill han köpa en. Så det är mycket så. I över 40 år har Johan byggt gitarrer. Prislappen ligger på en bit över 100 000 kronor för en gitarr. Så det gäller för Johan att förfina sitt hantverk för att nå yppersta perfektion. Det hoppas jag ju någonstans att de ser att jag är noga i alla moment och att man ser att det inte är några uppenbara konstigheter och så. Vad är kvalitet för pengarna? Ja, det hoppas jag. Några innehavare av en Gustafsson-gitarr är bland andra Nisse Hellberg i Wilmer X, storsamlaren av gitarrer Peter Svensson från The Cardigans, James Valentine i superbandet Maroon 5, ZZ Top. Ja, listan kan göras lång. Men funkar det så att stora gitarrister eller stora stjärnor hör av sig? Inte så ofta och för det mesta så tror jag det att de är så bortskämda med att tillverkare uppvaktar dem och vill att de ska sätta sitt namn på en signaturmodell så att säga. Och skänker gitarrerna då? Skänker ju sannolikt gitarrerna till dem. De har sponsring så att säga. Och det kan inte du? Nej, alltså det går inte. Jag har inte den kapaciteten så jag skulle kunna skänka bort gitarrer till folk. Men det är klart alltså om det kommer någon och vill beställa en gitarr och att man kanske gör en signaturmodell till någon sådär. Det är klart att det är kul och välkommet såklart. Men
Det blir inga jätterabatter eller så kan jag säga bara för att man är känd. Nu är det slutfinishen nu. Ja, nu är det lite justering och montering av det sista. För den här är färdig. Den här är i princip klar, ja. Mm. Och Gessle äger rätt många gitarrer. Har Gessle köpt en gitarr av dig? Nej då. Varför har han inte det? Ja, exakt. Ja, det vet jag faktiskt inte. Han får ställa sig i kö. Jag har reparerat lite gitarrer till honom vid något tillfälle sådär, men jag har aldrig byggt någonting till honom. Det kändes skönt, va? Härligt. Du satt och nickade med hela Ja, tiden. det är gött. Ja, Härlig kille. härlig kille. Men du, får du gitarrer gratis? Nej, inte nu för tiden. Men på 90-talet med Joyride-turnén så fick vi gjorde reklam för Rickenbacker-gitarrer och då fick vi några såna här custom-made Rickenbacker som vi beställde. Ja. Både Marie fick en vit och jag någon svart sådär, som vi beställde, de skulle sett. Men du, jag är lite nyfiken. Vad gör du på fritiden? Jag kollar mycket film. Ja. Jag tycker att det är härligt. Jag är intresserad av film, men jag också för att få idéer och få vinklingar på livet och stories och sådär. Så jag tycker det är härligt med film. Så jag gillar ju oftast lite mer smalare filmer från förr. Mm. Så nu får jag en bild i huvudet att om jag ringer dig en tisdag, sitter du hemma i din pyjamas och kollar på film hemma? Ja, eller ligger du i soffan? Inte i pyjamas, men jag sitter nog och kollar på film på kvällen. Ja. Har du inte pyjamas på dig? Nej. Mjukisbyxor? Nej. Äger Per Gessle mjukisbyxor? Nej, faktiskt inte. Det gör jag inte. Jag sitter nog så här typ. Har du jeans på dig hemma? Ja, det är klart. Jag kör stenhårt med mina jeans faktiskt. Ja. Har du aldrig gått i mataffären och så bara, de har tofflor för 99 spänn, jag köper 2? Nej, jag går nästan aldrig i mataffären. Gör du inte det? Ja, det blir mycket uppståndelse, eller hur? Ja, men jag försöker undvika det. Ja. Det är liksom, när man ska göra sådana grejer som att gå till posten eller mataffären så måste man vara på ett speciellt humör. För man måste vara beredd på att det ska vara selfie-dags och det ska vara dittan, det ska vara dattan. Och det är helt okej, men oftast så kanske man inte är sugen på det just den dagen. Alltså jag förstår att du har toppenliv, men någonstans tycker jag också lite synd om dig att du aldrig kan vara vanlig. Ja, alltså du kan inte bara sitta på ett fik eller på en uteservering eller ligga på en strand eller bara vara. Jo, det kan jag ju om jag vill. Det är inte så farligt som det låter. Men jag är alltid på min vakt liksom, det är så. Så det är ju, shit, jag har ett bra liv, precis som du säger. Jag är superstolt över det jag har åstadkommit och är tacksam för det också. Så jag gnäller inte alls. Det är snart dags för skolavslutningar. Och en låt som sjungs på dessa är ju Sommartider. Ja. Hur känns det? Nej, men det är som så mycket annat med min musik. Jag får nypa mig i armen lite där. Det är fantastiskt att det är så. Det kommer nya generationer som tar till sig den här musiken och älskar den och den får en plats i deras nya liv på något sätt. När jag bor i Stockholm så har vi ju en gata där det kommer mycket sådana här studentflak och då sjunger de oftast sommartider. När jag brukar vara där och röra det brukar jag springa och gömma mig för jag vill ju absolut inte bli upptäckt när de står och sjunger sommartider. Varför inte det? Nej, det går ju inte. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack för att jag fick komma hit. Och alla ni som har tittat, vi ses i höst.